Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Varmt välkomna hit till dagens pressträff. Regeringen och Sverigedemokraterna har kommit överens om att det är dags att stänga ett kapitel för att påbörja ett nytt när det gäller den statliga barn- och ungdomsvården i Sverige. Det här är ju en vård som ska vara räddningen för de barn och unga som är utsatta, särskilt utsatta i vårt land. De har blivit negligerade. De har blivit förbisedda alldeles för länge och av alldeles för många regeringar. Alla som har följt med i nyhetsrapporteringen vet ju hur läget ser ut idag. Och de problem som vi har sett på den myndighet som idag heter SIS, där barn och unga med de absolut största vårdbehoven är placerade. De är stora och de är många. Det är rymningar, det handlar om grovt våld, sexuella övergrepp och gängrekryteringar. Det här är saker som förekommer i allt för hög utsträckning idag på dagens SIS-hem. Jag reser runt mycket i landet och jag har besökt många av våra SIS-hem. Jag har träffat placerade ungdomar, pratat med dem. Jag har träffat chefer och personal och resonerat med dem. Jag har också kontinuerligt träffat representanter för civilsamhället, för våra barnrättsorganisationer och grupper som till exempel SIS-tjejer, som ju samlar unga kvinnor som varit placerade på SIS och lyssnat till deras berättelser. När SIS skapades på 90-talet så var det nog få som trodde vi skulle få se den utveckling som vi har fått se. Att unga gängkriminella skulle placeras på myndigheten var det nog få som kunde förutspå. Vi har en allt grövre våld på bland våra ungdomar och på den här myndigheten, och vi vet att våldet och kriminaliteten kryper allt längre ner i åldrarna. Fler ungdomar placeras helt enkelt på SIS idag på grund av grov kriminalitet, och därför inrättas nu också ungdomsfängelser. SIS har helt enkelt svårt att utifrån de här perspektiven klara sitt uppdrag. Samtidigt så är det här en myndighet, och det här är viktigt att understryka, som har ett vårdande uppdrag. Och många barn och unga är också placerade utifrån en missbruksproblematik eller på grund av psykisk ohälsa. Det innebär att den här myndigheten har ett oerhört komplext uppdrag. Och de har helt enkelt inte fått de verktyg som krävs för att kunna hantera den här utvecklingen. Från regeringens sida så har vi därför genomfört ett antal åtgärder för att förbättra situationen här och nu. Vi har bland annat förstärkt SIS budget med ett historiskt stort anslag, och vi har lagt förslag om att kunna begränsa tillgången till mobiler och datorer bland de boende på de här hemmen som har förhöjd säkerhetsnivå. Samtidigt så är det ju så att det är uppenbart att den statliga barn- och ungdomsvården behöver en mer genomgripande förändring för att fungera på rätt sätt. Regeringen tar nu ett samlat grepp om hela den här vårdkedjan. Jag är som socialtjänstminister glad och stolt över att regeringen har fattat beslut om att den myndighet som vi idag känner som SIS
ska reformeras i grunden. För att möjliggöra detta så kommer vi att tillsätta en särskild utredning som kommer att vara ledd av Lise Tam, som är chefsåklagare på Åklagarmyndigheten, som ska se närmare på hur den här reformeringen ska gå till. Allt för länge så har vi svikit de här barnen och de här ungdomarna. Tiden där en svensk regering accepterar de här usla förhållandena som har varit i barn- och ungdomsvården, den är nu över. Det långsiktiga arbete som hade behövt påbörjas för länge sedan, det ska nu påbörjas. Och jag vill verkligen tacka de barnrättsorganisationer och andra relevanta samhällsaktörer som har varit delaktiga i framtaget av direktiven till den här utredningen. För utredningen som vi presenterar idag, den har fattats beslut av om regeringen ifrån regeringens sida, men det här är resultatet av ett lagarbete. Vi ska nu gå igenom några av utredningens mest centrala direktiv. Och jag vill därför börja med att lämna över ordet till Linda Lindberg, som är gruppledare för Sverigedemokraterna. Varsågod, Linda. Tack så mycket, Camilla. Ja, och för kortfatta, det är lite som Camilla precis har redogjort för, så vill vi alltså nu reformera, göra om och förbättra den statliga barn- och ungdomsvården. Och vi har ju alla nåtts av alla de återkommande brister och problem. Och nu gör vi vårt samlade gemensamma yttersta för att komma till rätta med den problematik och de utmaningar som vi ser. För det är ett faktum att myndigheten SIS inte har förmågan att möta samhällsutvecklingen på ett tillfredsställande vis. Vi vet exempelvis att gruppen unga med stort våldskapital och kriminalitet placeras på myndigheten och att den gruppen har blivit allt större. Det är ett centralt problem av flera andra. Och på senare tid så har, precis som Camilla nämnde, både politiken men även myndigheten vidtagit en rad åtgärder i rätt riktning. Och dessa är inte ogjorda, men det räcker inte till. Det behövs ett större enhetligt omtag. Det är också värt att poängtera att det finns många goda viljor inom såväl myndigheten som verksamheterna runt om i landet. Men det överskuggas ofta av bristerna och det måste vi helt enkelt lösa. Vi vill se en helt ny organisation och verksamhet som speglar professionalitet och har ett högt förtroende där personal, barn och unga känner tillit och trivsel. Lägstanivån måste stärkas avsevärt och förutsättningarna för såväl barn som personal att man ska kunna lyckas, den måste helt enkelt förbättras och stärkas. Bristerna i vårdkedjan ska kartläggas och analyseras och beskrivas. Och det innefattar också utslussningen och eftervården efter man har varit placerad på myndigheten. Där ser vi oerhört stora brister idag. Utredaren ska också se över myndighetens kärnuppdrag. Barn och unga som döms till sluten ungdomsvård, det vill säga de kriminella unga, kommer framöver att kunna placeras inom kriminalvården, vilket gör att det finns ett behov av att se över myndighetens kärnuppdrag. För oss är också arbetsmiljön central och det är en förutsättning att vi får personal med rätt kompetens. Vi behöver alltså förbättra och säkerställa kompetensförsörjningen inom myndigheten och stärka tryggheten även för personalen. Endast lämplig personal ska arbeta på myndigheten och det ska vara en arbetsplats som lockar kompetent och kunnig personal. Och för alla er som idag arbetar inom myndigheten och som fortsatt vill bidra och vara med på utvecklingsresan ska se detta uppdrag som något positivt där ni får bättre förutsättningar för att göra ett bra arbete. Det kan samtidigt i sammanhanget också vara värt att nämna att barn och unga ska ha god kunskap om såväl sina rättigheter som sina skyldigheter vid en placering inom myndigheten. Detta sammantaget är en förutsättning för att lyckas och för att kunna uppnå en ungdomsvård av hög kvalitet. Slutligen vill jag nämna att SIS som myndighetsnamn nått vägs ände. Vi vill bygga upp något nytt
och det ska också avspeglas i namnet. Utredaren har därför också fått i uppdrag att föreslå ett nytt sådant namn. Och därmed lämnar jag över ordet till Christian Karlsson, Kristdemokraterna, som är ordförande i socialutskottet i riksdagen. Tack så mycket. När vi nu tillsätter en utredning för att kunna reformera den statliga ungdomsvården i grunden, så gör vi ju det för att stärka vården och tryggheten för några av samhällets allra mest utsatta barn och ungdomar. Missförhållandena inom SIS har varit allvarliga en längre tid. Vi vet att rymningar, sprängningar och fritagningar kunnat planeras inifrån SIS-hemmen. Ungdomarna har kunnat beställa droger till boendena. Och unga flickor med självskadebeteende har kunnat boka träff med förövare som betalar för att begå sexuella övergrepp. Det har också rapporterats om hur unga flickor utsatts för våld och sexuella övergrepp helt enkelt. Ja, både personal och andra intagna på boendena. Det här får naturligtvis inte hända. Det borde inte kunna hända. Varje barn förtjänar att få växa upp i en trygg familj där de möts av kärlek, omtanke och respekt. Men när det av en eller annan anledning inte är möjligt, ja, då är det samhällets ansvar att garantera tryggheten och säkerheten när barnen hamnar hos barn- och ungdomsvården. Vi måste därför säkerställa tryggheten för de tusentals barn och unga som befinner sig inom den statliga barn- och ungdomsvården. Och rättssäkerheten och barnrättsperspektivet ska nu stärkas. Och den särskilda utredaren ska föreslå åtgärder som säkerställer att det inte förekommer våld, kränkningar och sexuella övergrepp inom den statliga barn- och ungdomsvården. I det här så ligger bland annat att analysera säkrare och bättre system för rapportering och klagomålshantering. Det ska också finnas en tillsynsfunktion. Och det finns ett uppenbart behov av att kunna göra bakgrundskontroller av personal, och även utökade möjligheter till registerkontroll kommer nu att ses över av regeringen. Precis som sagt så har ju myndigheten SIS bedrivit ett omfattande utvecklingsarbete de senaste åren, och personalens befogenhet att skapa trygghet håller också på att öka. Men det är i grunden fel att unga flickor med självskadebeteende har kunnat placeras tillsammans med unga missbrukare och tungt kriminella som kanske exempelvis då säljer droger eller i varje fall har dömts för så grova brott att man har dömts då till sluten ungdomsvård. Och det enda som de här barnen egentligen haft gemensamt är ju att man på olika sätt tillhör samhällets bortglömda barn. SIS har inte haft rätt förutsättningar att klara det här vitt skilda uppdraget, och särskilt inte när vårdbehoven hos de unga blir allt tyngre och allt fler ungdomar som placeras har koppling till gängkriminalitet. De särskilda ungdomshemmen är ju till viss del differentierade sedan några år tillbaks, men av allt att döma så behövs ökad differentiering för att en god och säker vård ska kunna bedrivas. Så när vi nu tillsätter den här utredningen så ska det därför övervägas om det finns behov av ytterligare differentiering och hur det i sådana fall kan ske. Något som har försvårat arbetet för att uppnå den här differentierade vård- och boendemiljön, det är ju platsbristen på SIS. Och för att den vård som uppdrag kräver ska kunna bedrivas så måste ju lokalerna vara anpassade till både barnen, ungdomarnas och personalens behov. Annars minskar trivseln, men också så ökar ju risken för olika typer av missförhållanden och skadegörelse. Så utredaren ska därför då kartlägga den statliga barn- och ungdomsvårdens behov när det gäller lokaler. Man ska analysera vilka förändringar som krävs i det liksom befintliga beståndet. Och vid behov då också ska man lämna förslag på hur det här lokalbeståndet ska se ut för att platsbrist inte ska förekomma då i framtiden. Avslutningsvis så den statliga barn- och ungdomsvårdens del i vårdkedjan behöver också stärkas. Uppföljningen av vårdens innehåll behöver förbättras och utvecklas. Och likaså behöver uppföljningen och eftervården efter att de unga lämnar barn- och ungdomsvården stärkas. Och utredaren ska därför analysera barn- och ungdomsvårdens del i vårdkedjan, vilka behov det finns av en mer ändamålsenlig utslussning och eftervård,
Regeringen vill också att utredaren analyserar och tar ställning till om det finns behov av andra alternativa vårdformer i myndighetens regi för att säkerställa barns behov av trygghet. Det kan exempelvis handla om då förstärkta familjehem och behandlingsfamiljer är ju då viktiga insatser som skulle kunna vara en lämplig åtgärd. Med det så lämnar jag över ordet till Liberalernas gruppledare i riksdagen, Lina Nordqvist. Varsågod. Tack så mycket. Ja, vi vet ju, och ni har ju hört många exempel på det här nyss också, på hur de här barnen och unga är vårt lands allra mest skyddslösa. Och ja, samhällets olycksbarn på riktigt år 2024, som vissa av dem svikits av vuxenvärlden under hela sina liv. Och därför blir det också en väldigt betydelsefull del av den här utredningens uppdrag att se över samverkan mellan hälso- och sjukvård och skolgången för de här unga människorna. Och vi vet att barn och unga i den här sociala dygnsvården, de har större behov av hälso- och sjukvård än andra barn i samma ålder. Vi vet att de har till exempel sämre munhälsa, men att de får färre tandläkarbesök, så som det ser ut idag. Historiskt sett fått mindre sjukvård, fast de ju behöver mer. När Socialstyrelsen för några år sedan, 2019, såg över de här barnens hälsa, så såg man att när det gällde psykiatriska diagnoser så hade alltså just på SIS 7 av 10 minst en psykiatrisk diagnos. Nästan hälften hade minst 2 psykiatriska diagnoser. Och 2 av 10, var femte barn, hade 3 psykiatriska diagnoser eller mer. Ändå har det för de här barnen fram till nu varit lite av ett postkodlotteri. Vilket stöd de har kunnat få, vilken vård de har kunnat få. Det har skilt sig åt otroligt mycket beroende på i vilken region SIS har legat där just de har behövt bo. Och det här måste det vara slut med. Så att den här utredningen ska nu se över tillgången till hälso- och sjukvård, rätten till hälso- och sjukvård, inklusive tandvård, så att den säkras för de här unga människorna. Sen är det när det gäller skolan så att de här barnen har haft det väldigt tufft, ofta hela sin egen skolgång. Mycket frånvaro, många motgångar. Ofta inte känt att skolan finns för dem, säger de när man frågar dem. Och samtidigt så har Skolinspektionen pekat på att på SIS så har undervisningstiden varit mycket kortare, lägre, mindre undervisningstid än på andra skolor och väldigt mycket frånvaro. Så det är också väldigt angeläget att skolgången och skolan i verksamheten stärks. Vi vet att det här är en otroligt viktig skyddsfaktor, att det är rent av ett vaccin för att klara livet som vuxen och verkligen bli sitt bästa jag. Så att, ja, både hälso- och sjukvården och skolgången är något som gör mig väldigt, väldigt hoppfull, att vi nu ser över att barnen får det de verkligen har rätt till. Storkliv, verkligen, för unga människors framtid. Och med det lämnar jag över till ministern igen. Tack så mycket, Lina. Ja, den reformering som nu ska till av den myndighet som vi idag känner som SIS, den är ju viktig av många skäl. Men inte minst av det skälet att just tvångsvård, det är ju något av det mest ingripande som samhället kan göra. Och det ställer extremt höga krav på att den vård som ges är av en kvalitet som gör att barnet, att ungdomen, när den slussas ut, kan leva ett liv som man själv önskar och utforma det på ett sådant sätt att det ger förutsättningar att lyckas med det man vill i livet. Det ska vara fullständigt självklart att när man lämnar den här vården så ska man må mycket bättre, vara i ett mycket bättre skick och ha helt andra förutsättningar än vad man hade när man blev placerad. Så låt mig vara väldigt tydlig avslutningsvis. Den här regeringen kommer aldrig sluta kämpa för att alla barn ska få en ljus och fin framtid. Och med det så svarar vi gärna på era frågor. TT.
Tack. Om nu förhållandena är så usla på SIS-hemmen som ni säger, är det inte oacceptabelt då att fortsätta placera unga och barn där under de här flera åren som du kommer ta och bygga upp en ny verksamhet? Ja, regeringen arbetar ju just nu på att stärka den vård vi idag och de placeringar vi idag har på SIS. En del i detta är ju att till exempel säkerställa att man inte kan organisera sina egna rymningar och fritagningar, att kunna beställa droger, att kunna beställa vapen till SIS. Vi har också gjort en historiskt stor satsning på att just kunna satsa på kompetensökning och att kunna säkra och öka tryggheten på SIS. En rad olika utredningar och förslag kommer att läggas i närtid också på att fortsätta öka tryggheten. Det handlar om till exempel att kunna låsa på nätterna och att kunna göra rumsvisitationer till exempel. Men vi ser ändå att när den här myndigheten skapades på 90-talet så var det en helt annan samhällskontext med helt andra förutsättningar. Och det är dags att stänga det kapitlet och ta fokus på att kunna ha en vård och behandling av en helt annan kvalitet. En del av problemet är ju det som Lina Nordqvist beskrev, att man är för att kunna ha just psykiatrisk vård beroende av vilken region man befinner sig i. Det är ju någonting som vi ser att utredaren särskilt behöver titta på för att kunna till exempel erbjuda traumabehandling som idag inte finns till exempel. Så det finns ett helt annat fokus på vård och behandling, men där regeringen samtidigt nu medan den här utredningen arbetar, och det ska också tilläggas, det här är en väldigt omfattande utredning som ska ske på väldigt kort tid. Det ska alltså presenteras i april nästa år. Så att vi arbetar oerhört fort och intensivt nu för att kunna få nya förslag på plats, men stärker samtidigt den befintliga myndigheten. Och min sista fråga. 15-17-åringar som begår grova brott ska ju hamna i ungdomsfängelse i framtiden. Men när det gäller de som begår grova brott som är under 15, de kommer fortfarande hamna på framtidens SIS-hem. Vill ni att utredaren ska hitta på särskilda lösningar för dem? Eller? Det är väldigt tydligt i de direktiv som läggs nu att det ska arbetas mot en ytterligare mer differentierad vård så att man kan möta de behov som finns hos de här barnen som har väldigt skiftande behov, ska ju understrykas på rätt sätt. Så det ingår i utredarens uppdrag att kunna svara på den frågan. TV4. Ja, Lina Nordqvist, du säger ju att de här barnen, de har fått sämre tillgång till skola, de har haft hög frånvaro, de har fått sämre sjukvård. Under den här tiden då som man både utreder och ska hitta en ny form för de här barnen, hur ska då regeringen med den vetskapen lösa det här problemet för de individer som kanske inte är kriminella utan har andra problem? Hur ska ni göra under tiden om ni själva har konstaterat detta ganska stora underskott för dem? Ja, det här är ju, det är ju inte nya siffror heller utan har ju funnits under säkert 10, snart 15 år. Så har vi sett att barnen har ju innan de kom till SIS så har de gradvis hamnat efter i den vård de skulle ha behövt, den psykiatri de skulle ha behövt, inte minst från BUP. Och deras skolresultat halkar längre och längre efter. Och den här regeringen tillför ju medel, i snitt ungefär 150 miljoner per år, under utredningens gång så att säga, till det SIS som finns idag. Vi vill ju se till att de barn som idag behöver SIS ska få så bra möjligheter som möjligt, att skolorna som idag finns på SIS ska vara de bästa vi bara kan. Men vi ser ju samtidigt på sikt att myndigheten kan inte med nuvarande ramar göra allt det som behövs, utan det krävs ett regeringsbeslut som regeringen nu har fattat för att man ska kunna skapa den miljö som de här barnen och unga verkligen behöver för att skydda sig själva och för att bygga en framtid. Så att vi måste jobba, vi måste ha två bollar i luften samtidigt så att säga, både här och nu, stödet till skolan, ökad samverkan, pågår i många, många projekt och har betalat ut pengar också till regionerna för att man ska ha starkare samverkan med SIS och de som behöver vård där. Men vi måste också se längre fram och se att det är inte den långsiktiga lösningen att ha, så att säga, att hålla nuvarande konstruktion under armarna. Det är inte det de här barnen och unga egentligen behöver. Jag vänder mig till ministern här. Hur ska ni hantera situationen i mellantiden? Ni har ju konstaterat
det ni berättar om då, en situation som är ohållbar både för individerna och kanske för samhället. Hur hanterar ni de här barnen under tiden fram till dess att, det här förslaget och en ny myndighet är på plats? Regeringen har ju lagt flera uppdrag till myndigheten att arbeta på ett annat sätt för fler platser och att kunna säkerställa tryggheten. De omfattande resurser som är lagda under i år och den kommande åren är ju en del i att stärka myndigheten, att hjälpa myndigheten att kunna just öka tryggheten, att ha en ökad bemanning, att också kunna stärka kapaciteten och kompetensen på de som är anställda. Så det görs en rad insatser för att här och nu stärka myndigheten samtidigt som vi nu går in i en direktiv, i en utredning för att säkerställa att vi får en annan utformning på det här i framtiden. Men både regeringen och vi i socialutskottet har ju under en längre tid sett missförhållanden inom SIS och uppmärksammat de här problemen. Och även SIS som myndighet har ju bedrivit ett utvecklingsarbete på senare år. Så att de brister som finns här och nu vill vi med full kraft liksom ta itu med. Och precis de problemen du nämner bör ju också vara en del av detta arbete. Men det är ju fler saker än bara de konkreta missförhållandena här och nu som driver den här utvecklingen som vi nu ser. Och det beror ju på att behoven hos de barn och ungdomarna som kommer till SIS idag skiljer sig väldigt mycket mot hur det var för längre bak i tiden, så att säga. Det är ofta tyngre vårdbehov. Vi har i mycket högre utsträckning kopplingar till gängkriminella. Och det pågår ju annat utredningsarbete. Vi har ju till exempel samsjuklighetsutredningen. Vi har också det här med att ungdomsfängelse kommer på plats. Det här är ju sånt som i sig ändrar SIS uppdrag. Men när vi ser att liksom utmaningarna är så stora, problemen är så stora, och då bedömer vi helt enkelt att vi behöver se till att utreda SIS organisation uppdrag i grunden för att forma den bästa barn- och ungdomsvården för framtiden som kan erbjuda de här utsatta barn- och ungdomarna trygghet. Men de här utsatta flickorna som du själv pratar om, vilken av de här åtgärderna stoppar kriminella killars utnyttjande av dem just nu, idag, imorgon, om en månad? På vilket sätt kan ni garantera det, eller försöka sätta ett stopp för det nu? Många av de här liksom, uppgifterna nu som vi ska titta på, allt från bakgrundskontroll av personal till mer ändamålsenliga lokaler, det är ju sånt som kommer att öka säkerheten och tryggheten för de här unga flickorna. Och vad det gäller exempelvis det här med möjlighet till registerutdrag och så är det ju också en separat process som regeringen jobbar med för att det ska kunna komma på plats så fort som möjligt. Inte minst det faktum vill jag bara lägga till att vi nu säkerställer att man inte kan använda elektroniska kommunikationsmedel på det sättet som sker idag. Vilket är ett sätt att både hålla kontakt och att på något sätt också ha kontroll över bland annat de här unga flickorna. Det är en väldigt viktig faktor för att kunna säkerställa en ökad trygghet. Så att de frågorna och det faktum att vi nu jobbar med att få fram förslag så fort som möjligt när det gäller rumsvisitationer och alla de delar som Christian Karlsson beskrev här när det gäller att kontrollera vilka som kan besöka på SIS. Allt detta kommer sammantaget att öka de här flickornas trygghet. Jag tänker att ni pratar ju om SIS här som det är en myndighet som verkligen behöver reformeras i grunden och göras om. Och nu, samtidigt så var det i höstas så la ju regeringen en historisk satsning som ni uttryckte det själva på just SIS under 3 år. Jag tänker, blir det inte konstigt att lägga så mycket pengar på en myndighet som ni ändå vill göra om? Tänk om det är liksom de satsningar som genomförs inte genomförs på det sätt som utredaren kommer fram till sen är rimligt. Det är så att vi har barn och unga på plats på SIS idag. Och de barnen och ungdomarna kan vi inte svika. Det är vår uppgift och vårt ansvar att göra allt vi kan för att säkerställa att tryggheten, att vården ökar i kvalitet. Men samtidigt ser ju vi att det är en myndighet som formades med ett uppdrag i en helt annan tid. Och där samhällsutvecklingen har utvecklats väldigt långt och där också vården måste utvecklas i enlighet med det.
Vi ser att det finns brister i möjlighet att kunna utforma vård där man idag är väldigt beroende av vilken region SIS-hemmet i det här fallet ligger. Och det är en del av den grundläggande problematiken. Men också att vi behöver lyfta barn och ungas rättigheter. Det är en prioriterad fråga för den här regeringen och det är också en mycket viktig del i utredarens uppdrag att säkerställa barns röster i den här myndigheten och möjligheten att påverka sin egen situation. Får jag bara lägga till någonting nu när vi talar ändå om barn- och ungdomsvårdens framtid på det här sättet. Jag vill ändå understryka det att det som är regeringen och samarbetspartiernas uppfattning när det kommer till det här med institutionsvård så är ju det någonting som är en sistahandslösning så att säga. Och jag menar ju vad jag sa förut att varje barn mår ju bäst av att växa upp i en trygg familj. När det är inte möjligt så är det bäst att växa upp i hemliknande förhållanden. Och därför så är jag väldigt tacksam för det arbete också som regeringen gör på det här området med att vi behöver få fram fler familjehemsplaceringar så att det aldrig behöver gå så långt att de här barnen och ungdomarna hamnar på SIS. Utan kan problemen avhjälpas i tid, att man får det stöd av vården, man får en trygg familj att vistas i, så är så mycket vunnet för de här barnen. Och jag tänker att det kan vara värt att nämna i sammanhanget när det blir så mycket fokus på SIS att, ja, att man har hela bilden klart för sig. Det stämmer. Vi tar ju en samlad bild och vi tar ett samlat grepp nu om hela barn- och ungdomsvården från tidig ålder i syfte att med tidiga förebyggande insatser så ska vi helt enkelt inte ha lika många barn placerade på det som idag heter institutionsvård. Och där dagens SIS är den sista ledet i den här kedjan. Det är väldigt tydligt när vi pratar inte minst med de boende och placerade ungdomarna och kommunerna att det måste finnas en annan väg efter den här vården. Där, precis som Christian Karlsson beskriver, där regeringen arbetar nu med att få fram fler familjehem, förstärkta familjehem, behandlingsfamiljer. Därför att placeras man tillbaka i den miljön som man har blivit flyttad ifrån, ja, då är risken också uppenbar att man kommer att ramla tillbaka i samma beteende och samma situation som man då är tagen ifrån. Och det måste vi undvika. Då går vi över till enskilda.